Jag har alltså tagit mig ner till södra Gotland, Habblingbo, för att vara väldigt specifik. Och här ska jag träffa Elisabeth Hellström, som hon jobbar med att producera gin här. Och hon kommer ta oss med på en resa där hon förklarar då från råvara till färdig flaska vad destillatet gin handlar om. Och det här tycker jag ska bli otroligt spännande verkligen, så häng på här. Gin för mig är fantastiskt just för att man kan fånga smaken av en plats i ginen. Och det är också en stor frihet som gintillverkare vilket recept man vill använda. Och vanliga ginkryddor är ju enbär, korianderfrön, citrusfrukter till exempel. Och här i Sverige har vi god tillgång på fläder, på lingon och ja, andra blommor till exempel. Det är väldigt viktigt att välja sina råvaror i gin just eftersom att det är kryddorna som är liksom tongivande. Så vad du har i ginen är ju så den kommer smaka. Och när jag utvecklade mitt recept märkte jag också att det är väldigt viktigt med proportionerna. Hur mycket du väljer att ha en viss råvara och att balansen mellan dem funkar bra. Så råvarorna är superviktiga, men även balansen mellan dem är också viktig. Så här till exempel så är ju en rosbuske med nyponrosor på sommaren. Och sen på hösten blir det till nypon. Så tekniskt sett skulle jag ju kunna i nypon in och få kalla det in. Finns det regler för vad som får och inte får förekomma in? Nej, alltså så länge huvudingrediensen är enbär eller att det är den framträdande ingrediensen. Det är kärnan i all gin. Ja, det är liksom, det är enligt lag att det ska vara det. Det finns ju en ginstil som heter slow gin. Har du hört talas om den? Slow gin känner jag till, absolut. Ja. Och då tillsätter man ju slåanbär då, efter destillering och låter det dra. Mm. Och man ska helst plocka de här efter frosten. Mm. Nu när vi smakar dem så är de ju... Ja, det är syrligt. Det är och väldigt syrligt. Det är liksom, det är sträv. Oj, jag börjar läspa nu. Nej, det här var inget bra snack. Så de ser ju så goda ut och så mogna, men man ska liksom hålla ut. Det är ju så skönt att komma ut hit och plocka enbär och andra kryddor just för man... Det är lite så här meditation. Ja, det är klart. Ja. Men vilken månad på året är din favorit att ta ut hit? Oj. Jag gillar ju nu på hösten. Just för att man hittar extra många blåa enbär då. Alltså treåriga. Och är det din favorit skulle du säga? Nej, alltså jag gillar ettåriga också. Det är svårt att välja. Det är svårt att välja sitt favoritbarn. Ja. Ja, det är fint att du ser på det sättet. Ja. Om du smakar på det gröna så känner man mycket citrustoner, en fräschhet och krispighet. Mm. Som jämfört med då det treåriga enbäret, när det har hunnit bli blått och fått mer sol och blivit mer moget. Smakar mycket sötare och lite mer rundare och en mer intensiv smak. Ja, verkligen. Mm. Båda väldigt lämpade för gin känns det som, men olika funktion. Verkligen. Gin är ju ett destillat där huvudkaraktären är enbär. Och det finns ju olika stilar av gin också. Så det finns London Dry där du bara tillsätter vatten efter destillering. Det finns Old Tom som är en lite sötare stil. Navy Strength som är en starkare gin med högre alkoholhalt. Och sen finns det även Compound Gin som betyder att du inte destillerar ginen utan du tillsätter kryddor eller aromer i alkohol. Råvarorna i gin är ju superviktiga, men för att de ska kunna ta smak och för att man ska fånga smaken av de här vilda växterna, eller vad man nu är i, så måste man ju faktiskt destillera dem. Här har vi ju pannan då, där all gin destilleras. Exakt. Mm. Så om vi tar råvaran som vi nu har varit ute och sett hur den plockas, hur den växer och såna här saker, och vill förädla det då till en gin, hur ser processen ut? Det börjar oftast med en råsprit som är 96-procentig, som man först späder ner med vatten och sen tillsätter man sina kryddor. Och det gör man oftast i den här kopparpannan då. Så allting går i här från början? Ja, allt går i där och sen så låter man det dra lite för alkoholen extraherar smaken av kryddorna väldigt bra. Och när det är klart så värmer man upp den här pannan väldigt försiktigt med ånga just för att inte skada kryddorna. Och sen så vid 78 grader, det är den magiska gränsen, för då förångas alkoholen. Just det. Ja, så då letar den sig upp här i kolonnen och sen kyls den ner igen i det här röret.
Och då blir det till flytande vätska och ginen rinner ut här. Och då är det en färdig gin? Nästan. Det är gindestillatet. Sen är nästa steg då att späda ut det till önskad alkoholprocent. Använder man liksom den vätskan och buteljerar den eller gör man någonting mer därefter? Ja, själva bränningsprocessen funkar ju så att det som först kommer ut här, det är väldigt oljigt och liksom, det plockar man bort. Det kallas för heads. Sen nästa del kallas för hjärtat eller heart och det är det man vill ha i ginen. Då kommer väldigt fina smaker fram, enbär och det här man känner igen. Och sen i slutet så blir det väldigt jordiga smaker och det vill man också ta bort. Det kallas för tails eller svansen. Så här har vi då den färdiga ginen. Så det här är i sin den renaste form. Ja, exakt. Så det här har jag då tillverkat i kopparpannan. Och det doftar ju citrus som man luktar lite långt ifrån. Kommer de här citrustonerna, de här flyktiga tonerna. Från gröna enbär. Ja, exakt. Och om man sänker näsan lite så känner man ju lite mer blommiga och örtiga toner också. Just det. Nyponros. Mm. Precis. Älgört. Och sen vill man gärna få in lite luft i destillatet och snurra runt det lite så att extra mycket smak kommer fram. Ska vi smaka på den då? Ja, det ska vi. Mm. Det är en helt ny upplevelse att smaka på någonting när man har trampat runt där ute i skog och mark och liksom utforskat grundråvaran. Man kan ju relatera till alla smaker. Ja, jag vet. Det är väldigt häftigt. Och nu står vi här bredvid pannan också. Mm. Så nu har du varit med hela processen här, från råvara till slutprodukt. Och det fina med gin är just råvarorna, att de kan smaka så himla olika. Ja, men det landar ju någonstans i att det är verkligen råvaran som sätter sin prägel på ginen. Och det finns ju så många olika ginstilar med olika ingredienser. Så mitt tips är verkligen att prova olika ginsorter rent för att hitta vilken stil man själv gillar.